Vi närmar oss slutet av första halvlek på Råsunda. AIK mot Åtvidaberg. Robert Åhman Persson, en hörna för AIK som leder fram till Martin Lorentzon som kan sätta bollen i nättaket. Lorentzons andra för säsongen. Innebär 1-0 AIK i den 43:e matchminuten. Med ett händelserik första halvlek. AIK har haft en hel del chanser och även Åtvidaberg ett par stycken. Men här 1-0 Martin Lorentzon. Precis före halvtidsvilan.